Hur känns det då, Denise? Det känns jättebra. Känns bra. Det här är en soft grej. Mm. Nu ska vi... Där står Kjell. Filmar och är lite tråkig. Där är Robban. Robban! Vinka! Vinka till mig! Här! Så ja. Och där är Bosse. Sitter alla på samma. Bosse ska också köra det här med digitalkameran lite grann. Och Mario? Okej, kan vi köra nu då? Jag har inte så mycket plats på den här digitalkameran. Kjell filmar oss. Då filmar vi tillbaka. Ja, vi filmar tillbaka. Kom igen nu då. Det är bara soft ju. Lalalalalala. Ja, hur är det själva, Dennis? Det är bra. Du mår bra? Kent. Ja, det är alltså jag som sitter här och filmar. Och vi är på Gröna Amberg för datum idag. Det är ja, 11 juli. Juni menar jag. Ja, 11 juni. Oj, det kommer folk. Lalala. Hej. Så, och så tar vi upp den här. Liksom. Jag vet inte, Bosse gömde sin också. Hej då, Bosse. Så är flugor här också. Ja, det här blir en POV igen. Point of view betyder det. Det är alltså ur vår syn... Eller vad heter det? Synfält? Syn... Ja. Sen undrar man ju när de ska börja. Hon som går där borta. Fan vad hon är snygg. Hej och välkommen till Bläckfisken. Me like, me like. Förmål, så kör vi igång. Ja, vi håller i dem. Håll i den eller? Ja. Har de inte i fickan? Nej, precis. Så ja. Nu börjar det röra på sig. Jag är lite värre än tekopparna i alla fall. Ja, lite värre. Ja. Det är ju vage ju. Jag vet. Och sen när man åker ut mot vattnet, då är det så här, wow. Hej Bosse! Bosse, tja! Woho! Så, wow! Det som är roligt är att man väger så jävla mycket så det känns som man ska liksom åka av. Hej Robban! Wow! Hej Mario! Härligt! Wow! Åh jävlar! Ja, det är skönt det här. Det är soft alltså. Okej. Ibland känns det som att den här ska tippa över också. Ja. Jävlar, och nu spinnar den också. Vill ni åka fortare? Ja! Håll med händerna i luften då. Ja, jag håller upp båda. Jag försöker. Wow! Wow! Ja, vad snackar hon om egentligen? Vad är det här? Vill du åka fortare? Nej! Ja! De gapskriker där, nej! Jag ska inte förvåna mig alltså. Det här blir nog ganska bra ändå. Den här är längre än... Ja, precis. Jo, men precis. Sådär, ja. Det är lite så här. Och sen ska vi se om vi får nog med plats för Pop-Expressen också. Jag ska ge mig fan... Vänta! Det gick inte! Och där nej, det kommer inte gå. Sluta det kommer inte med gå. Att lägga upp armarna i luften. Ja, alla armarna i luften. Allihopa! Oh. Öppna byglarna. Ska jag sluta snusa? Ja, kan du sluta? Ni också! Ja! Fan, sluta då! Oj, upp med den här nu. Ingenting händer. Ja, så ja.